Vonna Ivona de Jong föddes i Szczecin, Polen i början av 1960-talet och påbörjade där sin karriär med att sälja persilja och gräslök på torget. Då var hon 6 år gammal. Därefter som tonåring utvecklade hon sitt affärssinne genom att ta med smink och kläder från Polen och byta det mot guld i det kläd- och modefattiga Sovjetunionen. Det som började som en skolresa utvecklas efterhand till den ena affärsresan efter den andra då hon som täckmantel utger sig för att vara hängiven kommunist och får därigenom tillträde till andra delar av dåvarande Sovjetunionen. Detta pågår tills hon blir 17 år då hon bestämmer sig för att sluta med dessa affärsresor. Hon har nu siktet inställt på Sverige dit hon lyckas ta sig med sina höga betyg från skolan. Efter ett tag i Sverige blir hon hänvisad till Karolinska institutet för att läsa till läkare, men hon sadlar efter 3 år om och börjar läsa juridik istället. Sen blir hon affärskvinna och börjar med affärer där hon handlar med allt från smör till porslin. Vonna flyttar till Holland och köper där sina första fastigheter. Så var hon inne i fastighetsbranschen. När hon sedan återvänder till Sverige ger hon sig in på den svenska fastighetsmarknaden. Och nu äger hon ett slott, nämligen Yxtaholm, som hon köpte våren 2010. Men hon bor på Djursholm i Stockholm och äger fastigheter i Malmköping och Bredäng. Vonna de Jong har sonen Alexander samt sonhustru och barnbarn. Vi får nog se mer av denna smarta affärskvinna under den kommande framtiden. Thank you.